senare idag som är väldigt spännande med Västtrafik. Och i kollektivtrafikens värld så ska ju allting avgå i rätt tid. Så då får jag även se till att den här presskonferensen avgår i rätt tid. Välkomna hit allesammans till presskonferensen om Borås stads budget för 2011. Det här är ju den första budgeten som vi fyra partier som samarbetar lägger tillsammans från Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Vägvalet. Och vi gör ju det under ett år som rent faktiskt har varit lite annorlunda när det gäller budgetarbetet. I normala fall så påbörjas ju ett budgetarbete ganska så tidigt redan i augusti månad, och sedan har man väl på sig en 2,5 månad att arbeta fram budgeten. Nu har vi gjort detta i expressfart. Vi har hanterat budgetprocessen på egentligen fram till förra kommunstyrelsens första möte på i princip 1,5 vecka, och sen har vi lite små detaljer återstått. Och det gör väl att det här är ju första budgeten som vi nu tar fram för mandatperioden, men vi har också tre budgetar som vi kommer att återkomma till, och det finns en hel del saker som inte alltid tas upp bara i den här budgeten, utan det är delar vi kommer att komma tillbaka till senare. Ni har ju också fått budgeten presenterad för er i vissa delar. Vi har medvetet skickat ut pressmeddelanden under de senaste 2 veckorna. Vi presenterade delar av budgeten, och igår fick ni ta del av helheten. Innan vi börjar presskonferensen så ska jag också säga det att Alliansens partier har valt att ha en egen presskonferens, och såvitt jag förstår också Sverigedemokraterna, där man kommer att presentera sin alternativa förslag till budget. Och därför är de inte representerade här idag, utan det är ett eget val som de har gjort ifrån deras sida. Utan idag är det våran budget som kommer att presenteras. 2011 är, kan man säga, för hela kommun- och landstingssverige ett ganska så bekymmersamt ekonomiskt år. För att statsbidragen minskar drastiskt. Man får nästan beteckna som att statsbidragen stryps inför 2011. För Borås stad innebär detta minskning av statsbidragen med 70 miljoner kronor i relation till 2010. Och det är naturligtvis ganska så bekymmersamma förutsättningar vi har. Vi är därför ganska stolta över att vi kommer återkomma till det mer, att trots att de ekonomiska förutsättningarna är som de är, så kan vi då presentera en budget som innebär den största enskilda satsningen någonsin på grundskolan i Borås stad. Och vi presenterar också en budget som ger ett bra resultat med 72 miljoner som ligger i linje med vad vi anser vara nödvändigt för att kunna bibehålla en sund ekonomi i Borås. Vi använder dessutom inte så mycket av stabiliseringsfonden som var tänkt från början. I den budgeten som antogs förra året så avsattes 50 miljoner kronor i stabiliseringsfonden att användas inför 2011. Vi väljer bara att använda 20 miljoner till detta. Vi tror att det är viktigt för Borås stad att även för 2012, 2013 och 2014 ha kvar pengar i en reserv. Detta innebär ändå att vi kan tillföra 76 miljoner kronor i satsningar totalt sett jämfört med budgetramarna, och det är en ökning i nettokostnaden på 3,9 jämfört med 2,7. Och investeringsnivån ligger på 390 miljoner. Vi kan säga det också, eftersom med anledning till att budgeten har släppts så har det ändå kommit vissa kommentarer, kan jag säga, i dagens media. Och en av de kommentarerna är att vi bibehåller principen om ekonomisk stabilitet i budgeten. Ska jag säga att detta är inte något som bara är kopierat från förra årets budget. Det är kopierat ifrån 15 eller 16 års budgetar. Jag tror att den nuvarande formuleringen infördes någon gång 1995-1996 under socialdemokratiskt styre. Dessutom så återfinns fundamentet i den formuleringarna. Tittade i budgetprotokollet redan 1980. Så att de som hade förväntat sig att vi radikalt skulle lägga om ekonomiskt fundamenta i med denna budgeten blir väl besvikna. Utan vi bibehåller den gamla principen som har gällt alltid på Borås stad, att vi ska ha ordning och reda i ekonomi och stabilitet när det gäller den delen. Så det är ingen förändring i de avseendena. Mer då en förändring när det gäller vilka prioriteringar vi gör. För detta är korta inledning, så tänker vi snabbt gå igenom de förslag. Ni har ju fått mycket av det presenterat redan, så att vi kommer att göra det relativt kortfattat för att ni ska få möjlighet att kunna ställa frågor till oss istället under själva pressinformationen. Börjar nu till Lena först. Ja, och det är inte bara i skolan, det är inte bara ekonomin vi vill ha ordning och reda. Vi vill faktiskt ha ordning och reda i skolan också.
även om några partier hävdar att det är tvärtom, men vi tycker att det ska kunna vara ordning och reda. Då måste vi också ge skolorna förutsättningar för detta. Vi har avsatt 20 miljoner som ett första steg, och detta är ingen engångssatsning utan det ska ligga kvar. Och vi hoppas att på sikt kunna öka detta under året. De här 20 miljonerna handlar egentligen om två delar. Det handlar om att plocka bort avarterna vi har med klasser i de lägsta årskurserna när man har upp till 30 elever i en klass. Det är inte acceptabelt för barn på 7-8 år att ha så stora klasser. Och det handlar ju också om att öka lärartätheten. En andra del i denna satsningen är att vi ska fortsätta det ganska framgångsrika projektet med sommarskola, lovskola. Man kan tycka att det kanske inte är bra att ta igen ett ämne på ett sommarlov, kanske matematik. Men det har visat sig att man får faktiskt väldigt mycket matematik på 2 veckor om man koncentrerar sig på det ämnet. Men vi vill även införa läxhjälp på skolorna, för vi vet att många elever kanske inte får den hjälp de behöver hemma. Så det är ganska grova drag vad vi har börjat med, men det är som första steg, första året. Mm. Och som ni hör av det som Lena berättar så är det stor satsning på barn och ungdomar, och kanske är det så att Borås stad blir årets ungdomskommun, vi får veta i slutet av månaden. Vi är i alla fall väldigt glada och stolta över att Ungdomens hus nu blir verklighet. Och extra glad är jag för att, även om det låter lite konstigt, inte ursprungligen var ett politiskt förslag utan ett förslag från ungdomsrådet. Och jag hoppas också att det här bara är början, och vi ska verkligen ta tillvara på barn och ungdomars initiativ och idéer i Borås. Det är en viktig demokratifråga. För att fortsätta på det här med ungdomstemat då, så vill vi också se till att fler ungdomar i Borås får sommarjobb. Av den stora anledningen att den kommande uppväxande generationen måste själva få känna att de behövs i det här samhället. De behöver få in en fot i arbetsmarknaden, men också helt enkelt att lära sig att använda pengar. Och vi tycker det är en jätteviktig grej, och därför utöver de pengar som vi redan har idag i budgeten så gör vi en ökning då på 2 miljoner. Så sammanlagt blir det 6,5 miljoner som vi lägger på just feriearbeten. Och i det ingår ju också sommarlovsentreprenörer som var väldigt lyckat. Och vi vill göra detta tillsammans med näringsliv och föreningslivet. För vi tror att man kan åstadkomma väldigt mycket tillsammans. Mm. Ja, när det gäller kollektivtrafik så vet ni sedan tidigare att vi kommer ha en gratis kollektivtrafik för de som är 65 år eller äldre på lågtrafik. Förutom det så vill vi då utreda ett antal saker, bland annat fritidskort och skolkort. Hur vi ska tillämpa regler för det och sen på ett högre resande bland unga. Att man börjar i tidig ålder och kommer in i det här med kollektivtrafikresande. Ett sätt att bygga upp Borås som en långsiktigt hållbar kommun med kommunikationer. Sen tittar vi även på det här med nattstopp som vi varit uppe i kommunstyrelsen tidigare och utreder även då spårbunden trafik. Ja, får du igen. På miljöområdet så kommer vi tillsätta en tjänst under miljönämnden som kommer ha ansvar för att samordna det här med hållbarhetsfrågorna i Borås stad. Arbetet kommer också då innebära att man skapar ett hållbarhetsråd för en hållbar stad. Miljönämnden kommer också behöva titta på det här med miljömålen på ett mer aktivt sätt. Som det ser ut idag så är ansvaret för